Ja, det var det After Work. Det är jag. Och så är det jag, ja just det. Ja, bra jobbat. Ja, men jajamensan, bra jobbat. Yes, ja. Kul After Work ändå. Men ganska kul att du kunde komma också, tycker jag faktiskt. Jag visste först inte om jag skulle gå, men sen... Drop.